Det plus intransitiva verb. I svenskan har vi olika sätt att skapa meningar. Ofta börjar vi med subjekt och sedan verb. Sist kommer tid. Mannen sover nu. Eller tid, verb, subjekt. Nu sover mannen. När vi presenterar ny information börjar vi ofta meningen med det. Det är en fin dag idag. Det kommer en ny serie på TV ikväll. Det finns många sjöar i Sverige. Det används tillsammans med intransitiva verb, till exempel hänger, ligger, kommer, åker, går, springer. Intransitiva verb behöver inte ha några direkta objekt efter sig. Jämför transitiva lägger och intransitiva ligger. Jag lägger mig i min säng. Jag ligger i min säng. Transitiva lägger behöver ha ett direkt objekt efter verbet. Hur skapar du meningar som börjar med det? Du börjar med det som är det formella subjektet. Du fortsätter med ett intransitivt verb, till exempel står. Därefter kommer det egentliga subjektet, till exempel en stol. Och till sist adverb som beskriver till exempel plats eller tid. I köket. Det står en stol i köket. En stol står i köket är en grammatiskt korrekt mening. Men om någon behöver en stol och du ska berätta för personen att det finns en stol i köket så är det mer rätt att säga det står en stol i köket. Om någon däremot letar efter en speciell stol och du vet var stolen är så säger du stolen står i köket. När subjektet står i bestämd form kan du inte använda det. Det står stolen i köket. Nej, det blir fel. Tänk på att det egentliga subjektet alltid står i obestämd form. Det står en stol i köket. En stol är i obestämd form. Det står två stolar i köket. Två stolar är obestämd form. Vi tittar på några exempelmeningar med det.
Det går ett tåg klockan 8. Det går en buss om 5 minuter. Det går en spårvagn strax. Det går 2 män på vägen. Vi kan också ha tid eller plats först. Klockan 8 går det ett tåg. Om 5 minuter går det en buss. Jämför meningarna. Det går en buss om 5 minuter. Det betyder att ni står vid hållplatsen och ser i tidtabellen att det kommer en buss. Bussen går om 5 minuter. Det betyder att ni redan har planerat vilken buss ni ska ta och att den går om 5 minuter. Det står en älg i trädgården. Det står ett paket mjölk i kylen. Det står en stor soffa i hallen. Det står 4 män utanför. I trädgården står det en älg. I hallen står det en stor soffa. Det hänger ett paraply på kroken. Det hänger en tavla på väggen. Det hänger en jacka på stolen. Det hänger 2 handdukar i badrummet. På kroken hänger det ett paraply. I badrummet hänger det 2 handdukar. Det finns bara en kaka kvar nu. Det finns inget svar på den frågan. Det finns kaffe om du vill ha. Det finns många olika sorters bilar. Nu finns det bara en kaka kvar. På den frågan finns det inget svar. Om du vill ha finns det kaffe. Det är mycket folk på stan idag. Det är lång tid tills tåget går. Det är 1 timme kvar tills bussen går. Det är många besökare på museet. Idag är det mycket folk på stan. På museet är det många besökare. Det ligger en tidning på bordet. Det ligger 5 gafflar i lådan. Det ligger en hund på gatan.
Det ligger 2 rådjur vid vägen. På bordet ligger det en tidning. I lådan ligger det 5 gafflar. Det kommer en kvinna där borta. Det kommer en lastbil på vägen. Det kommer 2 gäster klockan 7. Det kommer en kund om en timme. Där borta kommer det en kvinna. På vägen kommer det en lastbil. Det springer ett får i hagen. Det springer en pojke på trottoaren. Det springer 2 kor på stigen. I hagen springer det ett får. På stigen springer det 2 kor. Det sitter en trött man på bänken. Det sitter ett barn och gråter där. Det sitter ett papper i pärmen. Det sitter 2 pojkar på gungan. På bänken sitter det en trött man. På gungan sitter det 2 pojkar. Det bor en svanfamilj i vår damm. Det bor en man från Kenya i vårt hus. Det bor 2 lärare på vår gata. Det bor en spindel i vårt badrum. I vår damm bor det en svanfamilj. I vårt badrum bor det en spindel. Det saknas en person idag. Det saknas 2 pennor. Det fattas 200 kronor för att jag ska ha råd. Det fattas 3 stolar. Idag saknas det en person. För att jag ska ha råd fattas det 200 kronor. Det hände en olycka nyss. Det hände något fantastiskt. Det hände en spännande sak igår. Det hände inte ett skit idag. Nyss hände det en olycka. Igår hände det en spännande sak. Idag hände det inte ett skit. Jag kan inte komma in i rummet. Det står ett bord i vägen. Du kanske har märkt att vissa meningar går bra att skriva utan det. Nu fattas det 100 kronor.
Nu fattas 100 kronor. Båda meningarna är rätt och betyder samma sak. Om du beskriver något i en text använder du oftast det. På bordet låg det en tidning. På bordet låg en tidning. När du pratar utelämnar du oftare det. När du använder det blir språket lite mer formellt. Men i meningar med är behöver du ha med det. Annars låter det konstigt. På stan är mycket folk idag. Det låter inte bra. På stan är det mycket folk idag. Bra. Idag är fint väder. Nej, det låter inte så bra. Idag är det fint väder. Det låter bra. Nu är det dags att tacka så mycket. Hej då!